PTV, oberoende, piratistisk media, skapad och finansierad av tittarna. Det är de snubbarna, det är fart över dem liksom. De gillar till exempel att ta en krök på onsdag. Det skulle aldrig en svensk kunna tänka sig. Kröka på onsdag, jag ska jobba på torsdag för fan. Det går inte alltså. PTV, av stat har jävlar, för stat har jävlar. Ja, sådär ja. Hallå och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Varning för arbetsförmedlingen. Denna förmedling av, ja, inte arbeten i alla fall som de förmedlar. De förmedlar väl skattepengar till privata bolag för det mesta. Det verkar vara bra. Skattemedel till före detta politiker. Det verkar vara det som gäller. Hur det nu är med den saken så ska vi ha med Mikael på bild i förhoppningsvis snart. Till och med oss. Och ja, hej du. Nu är vi... Det är några sekunder, men jag är på gång. På G, skönt. Oj, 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 vi ska se här. Sådär ja. Bra, allting funkar i alla fall. Det är skönt. Jo, du, i förra veckan när vi körde förra gången så satt vi ju här och bara för att ge lite bakgrund kan jag väl börja ge dem. Du, ja, den stora bakgrunden är att Arbetsförmedlingen under 4 år inte utbildat några svetsare i stort sett trots att de har gjort upphandlingar på 52 orter. 38 av dem har inte utbildat en enda svetsare, tror jag. Mm. Något sånt där. Och du är ju en av dem som har varit utsatt för det här. Vi har haft Robert här som är en av lärarna som har blivit använt. Hans namn har använts på utbildningarna. Man har alltså inte lärare på plats. Man har ingenting. Man sköter inte det här bra. Och det har föranlett ett djupare gräv av bland annat dig i Arbetsförmedlingen överlag. Där det visar sig att de skyddar sina privata leverantörer. Inte undersöker som de borde. Och verkar vara helt ointresserade av att följa upp. Vilket också... Och lägger locket på, alltså på ett helt otroligt sätt. Vilket är en av de grejerna vi har som blir komiskt. Alltså man mår ju lite dåligt med handläggarna som naturligtvis inte vet hur de ska hantera. För de får ju inte hantera någonting. Och de har ju inte ens lärt ut hur de tar emot klagomål, vilket de måste göra. Men allting är ju liksom helt sådär effektiviserat, som ni förstår, som man ska göra. Inga... Man byter handläggare åt folk hela tiden. Så jag vet inte, hur många handläggare har du haft nu? Jag tror det rör sig om en 12. 12 stycken handläggare? Den senaste handläggaren som jag har nu, hon har nog varit inne och vänt en gång tidigare. Mitt upp i de här 4 åren, 5 åren snart. Ja. Och då är ju tanken att allt som händer ska skrivas ner. Och alltså, vi har ju lyssnat då på 2 av de nya samtalen med denna person. Och nu ska vi lyssna snart alldeles strax på 3:e av samtalen. Och jag kan säga att det har varit, jag rekommenderar verkligen att ni går tillbaka. Den ska ligga på YouTube nu. Jag ska se om jag kan lägga den. Det är en annan YouTube-kanal. För att YouTube tar ner våra videos hela tiden. Det är skitirriterande. Hur är det med det? Det är en helt annan historia. Så ja, alltså det är ju komiskt om det inte vore så sorgligt. Det måste man nästan säga. Alltså, och höra det om igen. Finns det ju ingen data på de 4 åren där du har lämnat in allt det här. Det är ju liksom, de har ingen koll. De vet inte hur man tar emot klagomål. Det finns inga rutiner för att han ger dig någon form av möjlighet att faktiskt komma i kontakt med någon som skulle kunna utvärdera det här. Och faktiskt kanske ställa de privata leverantörerna som har upphandlat de här. De är ju totalt blåsta alltså, av de här leverantörerna. Så kan man ju säga. Men de har ju inget som helst intresse. Ingen möjlighet. Och alltså, de har helt enkelt inget intresse av att överhuvudtaget lyssna på hur illa det är. Och de gör allt för att undvika att ta emot information om det. Mm. Precis allt som står i deras makt. Så är det. Men vi hoppar in och lyssnar på det sista samtalet här som inspelat då bara för ett par dagar sedan faktiskt. Ja, 2 veckor sedan. Ja. 3 i ärlighetens namn. Arbetsförmedlingen, Kristina.
Hej Kristina, det var Mikael Blasjek. Hallå. Hej, jag kunde tyvärr inte ta ditt samtal där i förrgår. Men okej. Okay. Nu är jag här. Mm. Jag tänkte det vi pratade om sist. Jag ringde ut sent. Ja, jag hade nästan väntat mig att det skulle komma en e-post. Okej. Okay. Då ska jag kan vidarebefordra det mejlet som du fick sist med de länkarna. Nej, jag tänkte på för du var någon utbildning eller vad det var som du men ville klaga på. Ja. I Göteborg det. Då skriver jag det en gång. Men jag skulle främst vilja kika på aktivitetsrapporterna som inte har godkänt. Okej. Det var en aktivitetsrapport som jag försökte ringa in och få tag på det. Men jag pratade med någon handläggare som inte kunde hjälpa mig med någonting överhuvudtaget. Och den blev helt tom, den aktivitetsrapporten. Okej. Okay. När var det? Det måste ha varit förra månaden. Som skulle inlämnas 07 där, ja. Mm. Eller månad 07 alltså. Ja, precis. Det vill säga juli. Så där är en. Mm. Hoppa lite. Jag ringde in samma dag som det var som tidsfristen gick ut. Mm. Och det var den 14. Nu ska vi se månad 07. När ska man lämna in? I början på augusti, va? Fast jag tänker rätt. Mm. Nej, den är i augusti. Det måste vara juli då. Juni. Nej, det är nog augusti. För det är en som är inlämnad 14 juni. 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lucka. Eller fattar jag fel nu? Eller? Hur kan du ha lämnat in augusti nu? Nej, augusti kan jag inte lämna in. Förvirrat. Det kan jag inte ha lämnat in. Inskickad 2021-08-14. Jag måste, men jag menar den som var för juni, i juli, förra månaden. Ja, just det. Den blev inskickad den 14 augusti. Nej, blev den det? Jo, det... Jaha, du har skrivit två där, ja. Just det. För den som är inskickad 14 augusti. Där har du skrivit datum 2021-07-01-2021-07-31. Ja, den anteckningen kom ju till vägret. Den blev ju sparad och så låg den kvar sen. På något sätt. Den låg kvar nu när jag skulle aktivitetsrapportera. Men vad konstigt, för att om den kom in... Eller vad är det jag inte fattar? Varför? Ja, det här verkar bara vara förvirring angående din aktivitetsrapport. I augusti istället. Mm. Ja, vi skulle kunna hoppa fram en liten bit av det. För detta är verkligen ganska ointressant. Den beslut fattat i ett sanktionsärende. Och så frågade jag om daganteckningen till 1 juni. Mm. Det låter mest som att hon inte vill komma in på de övriga frågorna. Så önskar du ta del av ett revis. Ja, semester. Så då... Hade det ju varit någon annan som hade satt emot dig, tänker jag, på kontoret. Det kan ju inte den människan på kundtjänst svara på exakt vem det är. Så... Ja, det är precis. Alltså de vet liksom inte, alltså, jag vill bara säga det. Alltså, de har alltså ingen aning om vem som handlägger ärenden när de är borta. Är det så? Verkligen så. Ja, det är bra sjukt. Jaha, the dude from hell. Då har du ju antagligen pengar. Eller så har du bara... Eller så är du en...
Håller du på för inkomst från annat? Hasslar? En aktivitetsrapport i anteckning. Nej, det var syftet med mitt samtal. Det med hjälp. Hur gör vi med den då? Kan den registreras efter den? Nej. Ja. Okej, okay, ja, men alltså ja. Jobb, då har du ju inkomst i alla fall. Nu kör vi. Nej. Nej, det kan den inte. För den, liksom, porten eller vad man ska säga, stängs ju. Om sista dagen för inlämning, som den här månaden så blev det den 17 av någon anledning. Men om det var den 14 den månaden så går det inte att lämna in den efteråt. Okej. Okay. Men å andra sidan så skrev du ju bägge lite händer igen. Ja, men sen har jag ju fått avslag på fler aktivitetsrapporter och jag tycker ju att det är skittrist att hålla på med. Men jag vill få det utrett vad det är som har skett hos myndigheten. Och, så att, det är ju, jag skulle vilja att de aktivitetsrapporterna som, alltså att de sanktionsärendena som har blivit, att de hävs. Jag har ju varit inskriven. Men du har fått något brev hem där det står adress till vart man skickar för att ompröva, eller? Jo, men jag skulle gärna vilja prata med någon handläggare där. Och även att de pratar med er på Varbergskontoret. Så att Jonas kanske eller någon kan få förklarat vad det är som ligger till grund för att jag inte söker några jobb. Ja, fast det är ju liksom inte godkänt att du inte ska aktivitetsrapportera och söka jobb. För söka jobb, det gäller ju för alla. Förutom om man är i någon speciell typ av rehabilitering så kan man ju få, ja, jag vill ju få reda en på period varför där man slipper söka jobb därför att man är i rehabilitering. Mm. Jag har varit felaktigt utslängd. Och jag tror inte du går in där riktigt i den kategorin. Jag har varit felaktigt utslängd från utbildningen i Hansa som jag blev godkänd till. Och i samband med att det inkommer klagomål om att den svetsläraren inte fanns där. Robert Kristiansson. Ja, fast det betyder ju inte att du inte ska söka jobb efteråt. För nej, samtidigt så har ni inskriven i programmet jobb- och utvecklingsgarantin. Ja, fast å andra sidan så kan väl jag säga att eftersom du inte söker jobb när du är i jobb- och utvecklingsgarantin så faller det ju på min lott att återkalla beslutet eftersom du inte uppfyller syftet med programmet. Ja, frågan är vad programmet är. Så där hamnar ju jobb. Ett ögonblick lite. Frågan är vad programmet egentligen innehåller, för att alltså det har aldrig varit kopplat till någon aktivitet. Det har aldrig varit kopplat till, det har aldrig varit tal om någon aktivitet ens, utan ni har bara låtit mig gå hemma och göra ingenting. Det har aldrig varit kopplat till någon. Du har en aktivitet som är liksom, som du har en, vare sig du har en aktivitet till vilken du har en anvisning så ska man ändå söka jobb. När man är i programmet. Då finns det ju inskrivet i mitt AIS utlåtande från Per Frid, er arbetspsykolog. Att du inte ska söka jobb? Nej, vänta lugn. Att jag behöver få svar på vad det är som har skett innan jag kan gå vidare. Och jag har fortfarande 5 år senare inte fått något svar. Jag har inte utrett mina klagomål som har varit väldigt relevanta, har inte ens utretts eller ens bemödats med svar. De har bara lagts direkt in i min personliga akt som inte alla har tillgång till, Elin. Så att, jag skulle, det har ju aldrig varit, jag har ju aldrig blivit inskriven på något program än. Det känns verkligen. Du är inskriven i jobb- och utvecklingsgaranti. Ja, men den ska vara kopplad till en aktivitet. Nej, snarare tvärtom. En aktivitet kan vara kopplad till programmet jobb- och utvecklingsgarantin. Åh, gud. Programmet är ju grundförutsättningen. Den har ju varit förlängd utan ens att vi har haft något möte. Och när jag har försökt kontakta. Ja, det ligger ju utanför min. Man ska ha en information om att man blir inskriven i programmet. Ja, det har ni skickat. Jag har förlängt den
Arbetsförmedlingen har förlängt den per automatik. Utan att ha något möte eller någonting. Så vet man ju att man blir inskriven i programmet. Vad är det för program? Jobb- och utvecklingsgaranti. Ja, jag vet vad det heter. Jag vet vad det heter. Vad är det specifikt som programmet innebär för min del? Ja, för din del har det ju inte inneburit så mycket mer än att du är inskriven i jobb- och utvecklingsgaranti. Åh, trilla på lätten ner någonsin här. Jag vet inte. Det är så nära. Då har jag ju uppfyllt den aktiviteten. Så att jo då, jag har gått hemma och jag har granskat min det ingår i att man ska söka jobb. Det är grundförutsättningen när man är inskriven på arbetsmiljön. Och första steget är väl ändå att man överkommer de hinder som finns för att man ska kunna ta sig ut på arbetsmarknaden. Och i detta fallet så är det myndigheten själv som utgör hindret för att jag ska kunna komma ut på arbetsmarknaden. Det vill säga, jag vill få klarhet i varför det förskingras en massa skattemedel på utbildningar som inte finns eller som inte har möjlighet att leda. Det blir konstigt. Nej, det blir inte väldigt konstigt. Hinder för att söka jobb. Det är ni. Utifrån min förståelse är ju medicinska hinder. Utifrån din förståelse. Och det har du inte lämnat in några underlag på. Nej, vänta nu. Vem har skrivit att det är några medicinska hinder? Nej, det finns ju inga medicinska hinder. Jag vet men på vilka grunder? Vad har du? Jag blev inskriven jag fattar på inte, varför är du inskriven på Arbetsförmedlingen om du vägrar att söka jobb och skaffa ett jobb? Jag vägrar absolut. Det är absolut. Också jättekonstigt. Det tycker du är. Men du söker ju inga jobb. Jag undrar om hon funderar så här. Varför tror hon att folk är inskrivna på Arbetsförmedlingen? Alltså det är lite kul. Är hon ny på något sätt? Tror hon att folk är inskrivna på Arbetsförmedlingen för att de får jobb via Arbetsförmedlingen? Nej, hon är inte ny. Hon verkar nog vara ganska gammal och erfaren på Arbetsförmedlingen. Men alltså det är ju, hon driver ju. Eller tror hon på allvar det? Att folk det är ju inte nej, så här... Hon förstår inte att folk mer eller mindre är tvingade att vara inskrivna på Arbetsförmedlingen. Och det är därför som väldigt många människor inte klagar när de sitter av år av sitt liv i meningslösa utbildningar som de betalar hur mycket pengar till som helst till bolag. Mm. Och när någon klagar, som du har gjort i det här fallet, för att dra lite bakgrunden, då vägrar de konsekvent ta emot de klagomålen. Och det är ju det som blir så orolig. Jag vet inte hur du ska kunna göra ditt klagomål tydligare här. Du till och med låter klagomålet vara den anledningen. Jag menar, du har ju fått utlåtande av deras psykolog att det här är något som det här står i vägen för att du ska kunna söka ett jobb. Ja, men precis. Så, ja. Alltså, jag vet inte. Det här är verkligen sista grejen man kan försöka. Och du har fortfarande bara blå vägra liksom. Det här är verkligen det är så dåligt. Det är jag väl väldigt öppen med. Det har jag varit öppen med i 5 år. Jag det är möjligt att du har varit öppen med det i 5 år. Men nu, du söker ju inga jobb nu heller. Nej, men och det är du öppen med. Du söker ju inga jobb. Ju inga så då måste jag lämna informationen till dig att om du inte söker jobb så uppfyller du inte syftet med programmet. Vad är syftet med programmet? Jobb- och utvecklingsgaranti. Okej. Så programmet jobb- och utvecklingsgarantin, det innebär att jag ska gå hemma. Och fast i detta, det ska vara kopplat till en dag. Det innebär att du ska söka jobb. Vad är aktiviteten som jag... Alltså det är det här också. Jobb- och utbildningsgarantin är ju inte att du ska söka jobb. Det är ju väl att du ska få faktiskt hjälp att komma närmare marknaden. Mm. Ja. Ja, om du inte har en aktivitet hos en anordnare så är det ju men jag har ju fortfarande blivit beviljad en svetsutbildning som jag väntar på. Ja, du har blivit beviljad en svetsutbildning vid ett tidigare tillfälle. Men om det skulle bli aktuellt för dig med en svetsutbildning igen så kommer det göras en ny arbetsmarknadspolitisk bedömning. Men jag har blivit... Och eftersom det inte fungerade förra gången du gick utbildningen så är jag inte säker på att det är arbetsmarknadspolitiska... Är du medveten om att det saknades svetslärare förra gången jag var där? Att det inte fanns någon svetslärare? Att det inte utbildades en enda svetsare på den utbildningen under hela förra upphandlingsperioden, det vill säga 4 år?
Inte en enda svetsare blev utbildad där. Vet du varför? Därför att det inte fanns någon svetslärare på plats. Det meddelade jag er om 2017 i april till min dåvarande handläggare. Och jag skrev att det är Robert Kristiansson som ska vara där, men han finns inte där. Han har inte funnits där sedan ett år tillbaka. Det finns mejlat till. Ja, men det var då och då efter det. När det fanns. Det var då och då. Det var då och då. Som att de utbildat någon nu. Det är så jävla, alltså. Jag kan ju säga för er som inte vet. Vi har ju, alltså, du ska säga, jag har pratat med några, men du har ju pratat med precis alla i Arbetsförmedlingen. Det är ju ingen som inte vet om det här vid det här laget. Det är lite kul att lyssna på han. Nu är vi liksom tillbaka vid handläggarna igen på ett sätt. Jag vet inte, jag har ju varit av och till med ett handläggare. Men det är fan, det är ändå ganska stort. De har ju alltså, vi säger det. Alltså handläggare, alla på Arbetsförmedlingen har i absolut uppdrag alltså att kunna ta emot klagomål, vilket är vad hon ska göra här. Och det här är ju alltså tredje samtalet nu. Mm. Ur en serie samtal. Där du på olika sätt att försöka få henne att faktiskt skriva in det här åtminstone i den typen av rapporteringsverk att du har framför ett klagomål, åtminstone i det och vad det rör sig om, åtminstone i det rapporteringsverktyg de har. Aldrig någon lärare, förstår du? Det men som fan, jag förstår så förstår finns det möjlighet för dig att få jobb, få andra, söka och få andra jobb. Är du medveten om att alltså, 37 av 52 upphandlade svetsutbildningar som Arbetsförmedlingen har haft inte har utbildat en enda svetsare? Nej, hela jag kan inte så mycket, har jag sagt tidigare. Nej, men jag säger det nu. Nej, men jag säger fast det nu. Om jag säger så här nu, att du behöver söka jobb och nu ska vara inskriven på. Program. Jag har jobb. Och eftersom du inte söker jobb så kan du inte vara inskriven i programmet jobb och utvecklingsgarantin. Mitt jobb just nu när jag stöter på en sån här stor felaktighet i er verksamhet, det är att påtala den tills någon reagerar. Det är inte frivilligt. Fast jag har stött på en stor felaktighet och den felaktigheten är att du inte aktivt söker jobb. Nej, men vet du vad? Så då behöver jag skriva ut dig och jobba utvecklingsgarantin. Skulle du kunna skriva in anteckningar också så som de ska skriva så att liksom det blir liksom, finns någon historik om vad som har hänt? För det ja, har varken jag tror du, att det är eller, jättebra det har, också om du vänder dig till min chef har, som kan ta upp det på mitt utvecklingssamtal. För jag har väl ett utvecklingsområde där. Jag hoppas du har ett avvecklingssamtal. Ja, fast då får du vända dig till min chef för det tänker inte jag vidare befordra till min chef. Skulle vi kunna ta det som så här att jag vill fortfarande gå en svetsutbildning. Det finns fortfarande jobb som väntar på mig som svetsare. Och det är vad ni har upphandlat. Det är inte vad ni kräver av era leverantörer att de behöver leverera. Så ni förvarar en massa folk på de här upphandlade svetsutbildningarna som inte leder till att någon utbildas till det de ska. Ja, det är fas 3. Känner jag mig inte personligt ansvarig för det. Du behöver inte vara personligt ansvarig. Det är så jävla sjukt. Jag kan säga för er som inte har följt det här. Ni borde... jag förstår det. Jag förstår. Däremot... Alltså, det som stör mig så oerhört är hur lyckas hon ta, jag menar det här är tredje samtal nu, hur lyckas hon ta allting personligt? Hennes uppdrag som tjänsteman här är ganska enkelt, det är inte särskilt komplicerat. Det är ju att ta emot den anmälningen som finns här. Men Arbetsförmedlingen har alltså inte kvar några som helst rutiner, inte för hur man ska skriva in, hur man ska följa upp och hur man ska hantera data som jag tittat på tidigare, och har inte kvar några som helst rutiner för hur man ska undersöka sina leverantörer. Och jag menar, det är ju det här, bara för att vara tydlig, det är ju det här som vi alla borde vara sura på. Och anledningen till att du också gör det här, Mikael, är ju att det är skattepengar här som alltså betalas ut till de här utbildningarna som inte finns. Det finns inga utbildningar, okej? Okay? Det är folk som sitter av tiden. Och det är privata bolag som maxar vinsten. Och nu försöker man privatisera ännu mer av det här. Vilket är, alltså det är fullkomligt bizarrt.
Och det här är ju verkligen sista försöket i en 4 år lång strid egentligen. För att försöka få det åtminstone att vara någonstans i deras system. Att det faktiskt är så här. Och det här är ju inte du ensam om. Det här är ju alltså lärare där. Det är ju liksom, det är väldigt lite man behöver skrapa på för att få reda på liksom att det inte utbildas svetsare i det här fallet. Men att det här är ju någonting, det här är ju systematiskt i Arbetsförmedlingens sätt att, att alltså begå bedrägeri är ju vad man håller på med. Mm. Och det gör man ju med politikernas goda vilja, det gör man med fackets goda vilja, det gör man med Svensk Näringslivs goda vilja också. Det är en fruktansvärd röra. Och det någonstans här så blir det ju komiskt, därför här är ju stackars, på ett sätt, stackars ska jag inte säga. Jag tror faktiskt Kristina Karlsson vet mer än vad hon vet mer om det här, om hon har jobbat länge. Det brukar ju vara så här att arbetsförmedlare lämnar jobben ganska snabbt och de byts, alltså handläggarna byts ut hela tiden. Och en av anledningarna är ju för att de inte ska börja faktiskt förstå vad det är som har hänt. Och i deras interna system så finns inte datan. Det är därför som arbetslösa som går till Arbetsförmedlingen aldrig kan riktigt få hjälp. Därför att de följer inga rutiner längre på det sättet. Och det blir väldigt, väldigt tydligt i ditt fall. Där de alltså inte följer i vad som har hänt i samtalen. Men du får att du ville lämna in ett klagomål. Och jag bad att du skulle skicka in det via mail. Här får du. Ja, det kan man faktiskt göra. Jag kan länka, är du intresserad av att ta reda på allt om det här så har vi samlade dokumentationsunderlaget här. Så här ser det ut. Här har du alla samtal med Arbetsförmedlingen. Här har du olika relevanta artiklar. Det här publicerades alltså 2018 i tidningarna, vad heter den? Dagens Arbete. Gjorde du stort. De kan man nästan börja med att läsa artiklarna i Dagens Arbete. De kallas för det stora slöseriet här. Jag skulle kunna börja med den. Det här är historien om Mikael som vi lyssnar på just nu. Den skulle jag nästan rekommendera att man börjar med hela det här. Mm. Jag har fått igång min kamera med. Ja, vad nice. Jag rekommenderar att läsa den. Och jag tycker liksom, så här, oavsett vad man har för politisk hemvist här så kan man konstatera att det är inte pengar som används som de ska. Så, där har vi det, ja. Snyggt. Och jag kan även länka sammanställningen, tror jag. Den är väl öppen, va? Absolut. Ja, den fylls på efterhand också som ja. Jag har varit lite dålig på att uppdatera den med ljudfil och sånt, men hela... Det är oerhört mycket. Och historien här med Robert Kristiansson är alltså en lärare som var inskriven som lärare och fortsatte så att de kunde skriva upp elever till svetsutbildningar trots att han hade lämnat det här. Och det här var, vad vi kan förstå, hände det här 4 år, upp till, åtminstone 3 år efter att han hade lämnat arbetet. Ja, de utbildade ju inte en enda svetsare under hela den upphandlingsperioden. Mm. Och de sparkade Robert bara en månad in på den upphandlingsperioden. Mm. Nästan medvetet att de liksom... Och det finns mycket om Svetskommissionen och vad det är man har gjort här och varför det fungerar som det gör också för de som är intresserade. Mm. Men det är lite mycket. Läs dagens arbete där. Man skulle också, vad man också kan läsa är faktiskt den andra artikeln den lite senare i... Nu ska vi se. Vad heter den då? Gud. Den andra artikeln. Ja, den i Hallandsbladet. Jag ska ta fram den, vänta. I Hallands Nyheter. Och... Den är upplåst nu. Nej, men vad bra. Nej, men för att den är också ganska bra. Den är lite hårdare och kanske lite mer uppdaterad. Men det är en ganska bra sammanfattning. Jag tror att de ger ganska bra sammanfattningar båda två. Den kvar lite grann. Ska vi se så kan jag ta fram den i Hallands Nyheter och länka till den. Mm. Gör det. Här har vi. Här ser vi både mig och Robert på bild. Svetsläraren alltså. Mm.
Klistra in. Klistra in för tusan. Nu har jag klistrat in. Det här är en jättebra sammanfattning. Frågan är, vi ska nästan alltid ha mer om de där två när det kommer in folk som inte har koll. Det är en väldigt, alltså, man kan säga när vi pratar här och går in här så är det väldigt mycket i detalj. Och det förutsätter en hel del bakgrundskunskap som vi inte alltid kommer ha tid att ge. Alltså det är verkligen en nu mer 5 år lång långt gräv. Mm. Det här gäller inte bara den utbildningen, det gäller mängder av, men nu tar vi den utbildningen. I måndags var det att skicka in det på e-post eller brev. För att jag ska misslyckas i mitt utvecklingsområde ännu mer med anteckningar. Möjlighet att du vill göra det. Åh, stackarn. Det kommer nu. Han heter Ashraf Naif Ali. Det är klagomålet kommer nu. Men jag skulle fortfarande väldigt gärna få gå den här TIG-utbildningen, som har svetsutbildningen som jag har blivit godkänd tidigare och blivit felaktigt avvisad från. För mig är allt det här ett moment 22. Alltså? När du säger att Arbetsförmedlingen inte har någon svetsutbildning som duger för dig och att du vill gå igen. Nej, men vänta nu, som duger för mig under som inte lever upp till under fyra år hela förra upphandlingsperioden så utbildades inte en enda svetsare på er svetsutbildning i Halmstad. Det beror inte på att eleverna var dåliga eller någonting, det beror på att det inte har funnits någon svetslärare där, utan de har bara förvarat deltagare. Mm. Och det ser likadant ut på flertalet av utbildningarna som är upphandlade av Arbetsförmedlingen. För att det inte finns några svetslärare på plats. Och det är ni som är ytterst ansvariga för kvaliteten ska upprätthållas på utbildningen. Och jag tycker inte att det är kul. Någonting av detta. Jag försöker påtala ett allvarligt fel i er verksamhet. Skulle inte du kunna vara så vänlig och registrera det? Klagomålet åt mig då. Eller hjälpa mig i er organisation. För att jag vill verkligen prata med Maria Mindhammar. Om. Ja. Det kunde ju inte jag hjälpa dig med senare. Och prata med Maria Mindhammar. Nej. Vem ska man vända? Vi tittade, alltså det här är en väldigt bra frågeställning. Alltså grejen är så här att det här är ju, jag vet inte om vi kan leta upp det där igen, men det är väldigt uppenbart vad hon ska göra i det här fallet. Just att, alltså på deras hemsida, det är jätteviktigt, man ska lyssna och vi, alltså de har alla ett ansvar, alla tjänstemän har ett ansvar att rapportera det här till sina överordnade. Det ska alltså finnas en sån här rapporteringsfunktion liksom. Och det är återigen om igen ställs det på sin spets här att hon har ju ingen aning. Alltså, och det är det här, när man föryngrade, vi har ju pratat med Oja om det där. Vad heter hon, Gunilla? Inger heter hon. Mm. Inger. Hon var med och pratade. Och, alltså, så hon är ju en av dem som fick sparken från Arbetsförmedlingen när de började med, när Moderaterna tog över. Det var inte mycket bättre innan. Ska man, alltså det är ju ett långsamt förfall, men då var ett snabba ryck i att centralisera hela Arbetsförmedlingen, och många av dem som sa att ja men vad fan, som ska vi säga, inte var jätteglada över det, därför att man var rädd att just arbetslösa skulle hamna i kläm när man inte hade en handläggare som hade koll på den arbetssökande, utan att man skulle byta och man skulle centralisera och allt skulle bli så effektivt, och du vet hela den här grejen som var Moderaternas och fas 3 kaoset och så vidare och så vidare och så vidare. De fick ju sparken, och det var ganska det är ju en helt otroliga historier om hur liksom extremt trofasta på många sätt
handläggare liksom försvann. Och här ser man ju verkligen det förfallet av tjänstemanna. Alltså tjänstemannansvar har vi inte haft på länge, men just tjänstemannakunskapen. Man har ju inte alls lärt ut det här till henne. Hon har ju ingen aning om vad som faktiskt krävs av henne här. Alltså, jag tror ju att hon har kunskap om det, men väljer att låtsas som att hon inte vet. Det är vad jag tror. Jag kan inte bevisa det. Men... Nej. Jag tror hon har koll. Och det är värt också att säga då att det som faktiskt finns, det är en liten sån här, man kan fylla i ett litet formulär. Det är vad de till slut brukar hänvisa till. Till slut brukar jag ta. Och de som vet att det finns ett litet formulär som man kan fylla i som går till en tom jävla mailbox. Där en gång i tiden fanns en snubbe som heter Kent Gammal. Det är deras internutredning. En snubbe som skriver en snabb rapport om att problemet är löst, ungefär. Åh, så han har någon att fika med också. Ja, två kanske de är nu för tiden. Eller vad är de bara? Har det blivit två nu? Ja, de är två, en chef. En chef förstås, vad bra. Ja, en chef och så två stycken internutredare. Ah, ja, okej. Okay. Ja, det är jättebra. Vi har ju suttit och tittat på sådana rapporter. De är ju extremt skrattretande om man vet vad det är som faktiskt har hänt. Det de egentligen bara tar upp är ju när det blir mediegrejer. Det är då de kommer in. För då ska de minsann säga att det var inte alls korruption när Arbetsförmedlingens politikerkompisens bästa polare vann upphandlingen. Liksom. Eller whatever. Det sitter bra. Hur ska man göra? Vad säger de på kundtjänst? Nej, jag tänker att där sitter de väl och har organisationen framför sig på ett helt annat sätt. Okay. Min arbetsuppgift är vanligtvis att jag ska hjälpa folk som är inskrivna i jobb- och utvecklingsgarantin. Ja, jag är ju inskriven i jobb- och utvecklingsgarantin, fast jag har ju ingen aktivitet kopplad till den. Och med alla andra tidigare handläggare innan dig som jag har pratat med, så har jag varit väldigt tydlig med vad jag gör. Jag har skickat in mitt material och det har inte blivit registrerat av er. Och jag har inte fått någon återkoppling. Jag har varit på 5 stycken möten med Per Frid och träffat honom. Och han har sett att det finns en låsning här som innebär att jag behöver få svar från Arbetsförmedlingen på vad det är som har skett och varför ingenting av det som har sagts från myndighetens sida faktiskt har infriat. Det är varför jag har fått massa falska dokument skickat till mig från er. Varför jag har betalat för falska dokument. När jag har begärt ut allmänna handlingar. Och varför mina registerutdrag har manipulerat och skickats hem till mig vid 2 tillfällen minst. Från kontoret i Varberg. Det här är saker som jag vill få svar på. Som jag tycker att... man har rätt att få svar på, för att ni är en myndighet. Man ska kunna lita på er. Och det kan man inte i dagsläget. Hur skulle vi kunna se det som så här? Jag kommer fixa ett jobb så fort jag får svar på de här frågorna. Så fort det här löser sig. Fast jag tänker att du har väl varit i kontakt med kundrelationer. Ja, men de kundrelationer och Viola Johansson... De är ju helt befriade från all form av ansvar. De har ju ingen befogenhet att utöva ta några myndighetsbeslut. Nej, men de skulle kunna hjälpa dig med svar på dina frågor. Vet du vad de har hjälpt mig med? De har hjälpt mig med att skicka hem falska diarieakter och tagit betalt för det. Det har de bland annat hjälpt mig med. En diarieakt som är sluten och stängd. Den var 69 sidor ena gången. Och nästa gång så är den på 600 sidor. När jag begär samma dokument. Jag vet inte hur de lyckas med det. Men på något sätt lyckas de. Nej, det finns ingen hjälp att få från Arbetsförmedlingens kundrelationer. Det är ju en anhalt dit man skickar folk för att liksom bli bortdribblade. Ja, fast nu får jag försöka samla ihop världen här nu. Nu ringde du i måndag. Och det är ju det samtalet vi har idag då. Mm. Mm.
Då kunde jag inte hjälpa dig med den aktivitetsrapporten och efterregistrera den, för att det kan man inte göra i våra system. Nej. Och så har vi det klagomålet då som du har skickat in, klagomål angående upphandlad svetsutbildning i Göteborg. Just det. Så ska jag försöka ta reda på vad skulle jag vilja det klagomålet. Också och så de här tidigare mejlen som jag skickat till dig med länkar till dagens arbete. Det stora slöseriet från februari 2018. Det har jag registrerat i din akt. Sen fanns det en länk i en pdf också med nyheten i Hallands Nyheter. Jag registrerade mejlet i sin helhet och där var ju de två länkarna. Okay. Och när man utifrån myndighetens sida öppnar det Elin då som det heter, så är ju de länkarna fortfarande klickbara i det mejlet som ligger där. Okej, de är det. Så de ligger mitt Elin. Ja. Skulle du kunna lägga in dem möjligtvis i AIS också? Ja, mejlet la jag väl in som en daganteckning i AIS om jag inte minns fel. Okej. Det var bäst jag dubbelkollar. Ja, tack. Sökande, det är du alltså. Ja, jag förstår. Sökande har noterat att följande e-post inte är korrekt registrerad. E-post inkommer 2021-06-01. Och så är det din e-post där med de tre länkarna. Är det två länkar? Tre länkar, va? Tre länkar. Och här ligger det Elin. Ja, men, både i AIS och i Elin. Svaret är ja. Super. Jesus sådant. Jättebra. Right. Hur ska jag göra för att, vem ska jag prata med där? Är det de på enheten ersättningsprövning då, alltså, som jag ska prata med angående ersättningen som är utblivit? Som är, ja, det som gäller, ja, om det är någon diskussion med sanktion. Ja, precis. Alltså, jag har blivit inskriven på jobb- och utvecklingsgarantin utan någon aktivitet kopplad till den, medvetet. Och jag har ju frågat detta tidigare, var det kommer sig. Men så har det blivit gjort. Och samtidigt så har jag varit öppen och tydlig med min handläggare om vad jag gör och varför. Och det har tagit 5 år. Så att, jo, ja, jag tycker att det är min aktivitet. Å andra sidan har du ju inte sökt jobb då. Det här är ju min aktivitet som jag har pysslat med, som jag har varit uppe med, som jag har gått i tidningen. Ja, det har du ju varit öppen med, men ja, det är ju jag har ju gått i tidningen. Arbetsförmedlingen har liksom... Nej, men ni har ju inte ens registrerat mina inkommande klagomål från första stund. De har inte blivit registrerade, de har definitivt inte blivit utredda. Och de har definitivt inte heller blivit åtgärdade. Nej. Så skulle vi kunna fixa så att det kan bli en riktig svetsutbildning som jag kan få gå någon gång då. Och övriga. För jag tänker mig att Svensk Industri och så där står och skriker efter svetsare. Så att det vore ju bra om era arbetsmarknadsutbildningar faktiskt har möjlighet att utbilda några sådana. Så att det inte bara förvaras folk där. För då kostar det ju bara pengar. Då tar ju leverantörerna... Jag kan ge jättekort sammanfattning för dem. Just nu sitter vi och lyssnar på Mikael Blasek och Kristina Karlsson. De är en handläggare här. Vi har följt det här, jag vet inte vad avsnittsnumret är nu, ganska länge. Men det är över ett fyra år djupt gräv då som Mikael Blasek har gjort efter att han blev utsparkad. Eller utsparkad, ja det blev det väl mer eller mindre. Efter att ha lämnat in, han blev utsparkad från en svetsutbildning efter att ha lämnat in ett klagomål. Klagomålet var att det inte fanns någon lärare på plats. Det fanns ingen lärare där. Exakt. Vi bortser från det gravallvarliga i den här situationen. Det är lite kul att tänka att Mikael bara är ovanligt sugen på att lära sig svetsa. Och jag tycker precis det du sa här, Mikael, är också en väldigt, väldigt bra sammanfattning. Det har ju visat sig då under de här 4 åren att det är inte bara på den orten, utan det är på 38 av 52 orter som det inte utbildas svetsare, trots att vi betalar pengar för att folk ska gå dit och lära sig att svetsa. Vilket innebär att man alltså inte utbildar svetsare upp till de standarder som man själva har. Och det här är ju alltså utbildningar man köper av de 3 stora bolag som har monopol på den här marknaden i Sverige i stort sett. Vilket så råkar vara bolag som har väldigt bra kontakter med bland annat med Skärteknikcentrum och vad fan heter de? Svetskommissionen.
till exempel, men även andra. Det är ett enormt slöseri med resurser. Är man liksom väldigt pengaintresserad kan man säga, vilket skatteslöseri. Är man mer humanistiskt lagd kan man säga att vilket otroligt slöseri med mänsklig tid det här är. Att bara sitta av tid. Och väldigt många som är i den här situationen, de vågar ju inte klaga på den här situationen, därför att de blir ju utsparkade från utbildningarna och riskerar att förlora den lilla inkomst de faktiskt ändå har. Så det här är ju liksom ett läge där bolagen vinner, kan man väl säga då, till 100%. Och Arbetsförmedlingen gör allt de kan för att inte ta emot klagomål. När det kommer upp i media, vilket jag gjort ett par gånger, så vad som händer efter det är att de säger att de ska ändra sig, vilket de sen inte gör. Och sen har de en internutredning som säger att allting är nu, allting bra. Och så fortsätter det som det alltid har varit. Ungefär. Ja, precis. Exakt. Vad fan ska bli statsminister nu då? Om vi inte utbildar svetsare. Nej, men svetsare är ett bristyrke. Det är ett jätte... Det hör man ju dem säga hela tiden. Det är så jävla komiskt. Trots det så utbildar vi inte svetsare. Och det är jättesynd, därför att vi har ju en svensk svetsartradition som också håller på att dö på många sätt. Nu överlever förhoppningsvis gymnasierna. Men det är klart det behövs nya svetsare. Ja. De har betalt som att de utbildar svetsare. Och så får de... Och så levererar de ingenting och ni bara står och betalar glatt år efter år till de här leverantörerna. Det är ju för skingring. Ja, lärare förlorar jobben om det påpekar felaktigheter också. Alltså, du riskerar sparken. Och det som är så sjukt här är också att eleverna skrivs över som om att det är läraren som är deras handläggare. Vilket är fel. Alltså, det är så många olika små fel som görs här och görs längs hela den här vägen. Det är som att hela myndigheten har glömt bort vad de har att de har en funktion överhuvudtaget. Och det är inte så konstigt eftersom man också har pratat om att privatisera hela Arbetsförmedlingen. Nu förbereder man ju att privatisera ytterligare en halva av Arbetsförmedlingen till. Och då kan man ju föreställa sig att de som jobbar på Arbetsförmedlingen är lite osäkra. De vill kanske inte anmäla de två eller tre bolag som finns på den här marknaden, eftersom de andra bolagen har försatts i konkurs efter att då Svetskommissionen och de här så att säga oberoende organisationerna inte har gett dem tillstånd att sälja kurser. Och Arbetsförmedlingen inte har upphandlat av dem. Det har varit lite blandat. Inte godkänt. Det är en enorm oreda, så skulle vi kunna säga. Och det är inte som att det är på väg att bli särskilt mycket bättre. Ja, och du söker inga jobb, vilket man gör när man jobb och du ser ingen skillnad. Du ser ingen skillnad. Och då får du sanktioner. Ja, men herregud. Du ser inte den här 40 färs sitter löpande hela tiden och bara fördriver tiden för tredubbelt så hög kostnad som jag gör. Och får ingen utbildning. Medan jag faktiskt säger till dem och pekar på brister. Du ser inte den... Det liksom... Och du klagar på mig. Kan du ta och registrera det? Nej, jag informerar om att du får sanktioner för att du inte är aktivt arbetssökande. Nej, du är inte aktivt arbetshandläggare. Så att alltså... Skulle du kunna ta och registrera? Jag uppfattar inte riktigt det sista där. Nej, alltså du verkar inte vara någon aktiv handläggare. Okej. Okay. Då är jag en inaktiv handläggare. Ja, det kan man kalla det. Hopp. Och nu då? Ja, precis. Charmigt. Nej, man blir faktiskt ganska trött på det här, för det känns väldigt Kafka-liknande. Hela de här 5 åren känns ju helt absurda faktiskt, när man tittar tillbaka och ser. Och vi är flera som har börjat dokumentera de här kontakterna med myndigheten, men vi förstår ju inte vad ni håller på med på riktigt. Så är det. Mm.
Jag tänker att det enklaste för mig i det här fallet är att jag skriver en anteckning idag. Mm. Att du har ringt in. Och så skriver jag i den anteckningen att när du har lagt ut det på SoundCloud så länkar jag det i nästa anteckning. Och för de som är intresserade av att gå in och lyssna exakt vad samtalet handlar om, kan ju göra det. Ja, men för det blir ju jättesvårt för mig att försöka få ihop det här samtalet i en laganteckning. Super, vet du. Är det okej? Okay? Jag tycker det låter finemang. Och så tar vi inte bara dig i samtalet, utan du får rubbet, länken till samtliga samtal i kronologisk följd. Och all dokumentation som finns. Jag tycker det låter super. Det låter kanon. Jag kunde inte blivit nöjdare. Ja, så jag kan ju länka till din sida där det är. Jag lägger inte in allting en och en. Nej. Bara skriva att det där finns förklaring. Ja. För det känns som att det blir enklare för mig. Och jag kommer lägga det som en daganteckning i AIS. Mm. Och vad jag förstår så blev ju syftet med samtalet uppfyllt. Det blev ju så att jag har fortfarande typ saknat. Ja, det är fan bra. Ja, då är vi klara här. Bra dagsverke. Allt fortsätter som förut. Ja. Yes. Ja, vad bra. Jag var jobbigt i alla fall. Så på 5 år har man inte lyckats få en komplett licens från en IV-utbildning via Arbetsförmedlingen. Nej, på 38 av 52 orter har det inte funnits en enda. Det är ju för att de inte har IV-godkända lärare på plats. Men det säger de inte, för att de lurar ju in folk först och främst. Alltså, det är en lång grej. De lurar in dem i en ny utbildning som inte ger någon som helst. Det är en studieförberedande kurs. När hela idén med Arbetsförmedlingen är att den ska vara arbetsförberedande. Exakt. Man har haft tusentals elever på plats. International Welder. Welder. Uttalas den så? Welder. Welder. Det är den svenska... jag tror att den är aningen anpassad för Sverige, va? Men det är ju liksom tanken är att det ska finnas en standard för vad man behöver kunna som svetsare. Och den standarden ska ju alltså då Arbetsförmedlingen... uppfylla med sin utbildning, men det gör man alltså inte, utan istället så har man så här, vi satt ju och kollade på dem, de är jättekomiska, de proven som du får nu. I 6 månader får du sitta av tid, du får svara på frågor som vad är 47, alltså det är sådana här 19 plus x är lika med 47, och du får en bild på ett hörselskydd, och så ska du skriva vad är det här, alltså du ska skriva hörselskydd. Du får frågor som, det finns en stor röd knapp på maskinen. Vad gör den? Välj ett alternativ. Städar upp i gången. Stänger av huvudströmbrytaren. Öppnar en lucka. Alltså det jag skojar inte, vi ska titta på den sen om ni tycker det är kul. Alltså det är helt sanslöst. Aktivitetsersättning där från de här, och kommer få strömmen klippt här när som, men ja, jag tycker det låter bra. Jag kommer lägga in samtalet på SoundCloud mer eller mindre ögonblickligen, så kan jag skicka länken till dig, och likadant till dokumentationssamling. Ja, men då behöver du inte vara irriterade på att jag är som värdelös handläggare. Som inte nej, verkligen inte. Gud, alltså hon måste sluta ta saker så jävla personligt. Det är klart att det är frustrerande. För, alltså det här påminner mig om den här jävla sången de skrev också. Hur synd det är om de som handläggare. Jag fattar att det inte är lätt, och jag vet att det finns... Jag menar, jag kan tänka... Alltså det finns ett ganska stort, vad ska vi säga... och oresonligt ovilja mot tjänstemän. Det är mycket riktigt. Det är liksom, det är ett jobb som vilket som helst annat, och det måste skötas väl liksom.
Det är inte med någon nödvändighet ett särskilt enkelt och specifikt inte ett särskilt tacksamt jobb. Men det är också så någonstans att det blir helt groteskt om man tar allting personligt. Det får man verkligen inte göra. Det här är ju, du måste ju höra här att det är en person som är genuint frustrerad. Och du hör ju anledningen till det. Det är ju liksom inte läge att ta det här som att du är en dålig handläggare. Ja, det är klart att du är en dålig handläggare här. Du gör ju inte det jobbet du ska göra, men det är ju knappast ditt fel. Alltså det här är ju dina chefers problem, fel. Alltså det är ju, du ska ju ha lärt dig det här. Du ska ju inte komma till dig som en liksom så här, ja, jag vet väl inte hur man gör en anmälan om sånt här eller hur man tar emot ett klagomål. Jag har väl ingen aning om det. Det är liksom inte det är, ja, alltså det är ju systemet här som är problemet. Teckningar så att man verkligen får med allting. Ja, alltså vi kan väl enas om att de hittills har varit så där helt intetsägande. Men all right. Ja, det har ju inte varit så många. Det har väl varit en eller två hittills. Vi har bara haft ett samtal och där missade jag ju det inkomna e-posten. Ja. Registrera den. Och den från det samtalet där uppfattade jag i alla fall att vi var överens om sa ju det jag skrev. Ja. Nej, jag uppfattade att vi var överens om det jag skrev där i slutet. Okay. Ja. Men då uppfattade jag fel. Men den här gången så uppfattar vi förhoppningsvis bägge två. Lägger du in länken till samtalet? Jag lägger in det som en länk. Att du har ringt och då kan jag också gå in i efterhand och lyssna. Och då var det klagomålet som inkommit i en e-post som jag ska registrera naturligtvis. Ja. Har jag lärt mig? Ja, det är helt otroligt att du har lärt dig det nu. Det är lite konstigt. Vilka saker på olika sätt. Ja. Och så har du fått information om utskrivning och programmet och du har inte aktivt arbetat för. Ska du skriva ut näven? Naturligtvis få ett brev. Nej, jag är fortfarande nyfiken på vilken aktivitet som ni har kopplat till min jobb- och utvecklingsgaranti. Den ska programmet ska vara kopplat till en aktivitet. Det ska vara överenskommet en aktivitet som är kopplad som jag ska gå. Och det är vad jobb- och utvecklingsgarantin innebär. Det handlar inte om att folk ska gå hemma och inte göra någonting. Och jag hade målet med min insats är att bli självförsörjande och inte vara inskriven. Exakt. Snyggheten är i korrelation till jobbet man har, så eftersom Mikael är snygg så måste alla som eventuellt till exempel jobbar tills vidare på kommunen vara oerhört vackra. Där har jag blivit beviljad och felaktigt blivit utslängd från... Ja, exakt, Benjamin Fikus. Målet med den här insatsen som man är att du ska hålla käften och inte påpeka upp en bara revor! Ring inte in sånt här, du får ju pengarna nu, håll tyst! En svetsutbildning i Halmstad. Jag väntar fortfarande på att det ska lösa... Fast insatsen i jobb- och utvecklingsgarantin, där är ju målet att man ska söka och få ett jobb. Ja, jag har sökt ett jobb. Men jag har sökt ett jobb som där arbetsgivaren bara väntar på att jag ska tillgodose med den kompetensen som ni har upphandlat och som ska finnas till hand. Och jag har blivit beviljad att få gå den utbildningen. Problemet är bara att det saknades behörig svetslärare på utbildningen. Vilket jag påtalat. Och du ska vara aktivt arbetssökande. Varför ska jag vara aktivt arbetssökande ytterligare när jag har sökt och det finns en arbetsgivare som bara står och väntar på att jag ska... Fast han har ju inte anställt dig, vad jag förstår. Nej, för jag har ju inte... Då har du ju ingen anställning. Annars hade du inte behövt vara inskriven här längre. Då ska du ju söka jobb. Nej, men allvarligt. Okej, det är fredag eftermiddag. Jag vet, det kanske liksom inte är helt lätt. Arbetsgivaren behöver att jag kompetensutvecklar mig med vissa kursmoduler som ni har upphandlat.
och som leverantören skall och förväntas kunna tillgodose. Ja, fast å andra sidan så är det ju inte aktivt arbetssökande, annars hade du inte fått sanktioner. Aktivitetsrapporterna registrerade, där finns ju inga sökta jobb registrerade. För att jag har granskat myndigheten och varit väldigt tydlig med att jag har gjort det också. Fast det är inte på myndighetens uppdrag och det är inte det. Nej, det är klart därför att ni är korrupta, det är klart att ni inte vill bli granskade. För då hade det väl stått liksom i programmet jobb- och utvecklingsgarantin att uppgiften för alla som är inskrivna ska vara att granska myndigheten. Men nej, det är alla som För det att du granskar myndigheten, det kan du väl göra, men det blir ju som ett litet fritidsintresse. Nej, det är fan inget fritidsintresse. Det är ju inte ditt arbete. Nej, vet du det kan man nog säga att det är, med tanke på att jag har jobbat fan så mycket mer på det än någon, jobbat med någonting annat. Och, ja, fast det är fortfarande ett fritidsintresse. Nej, men det är inte så mycket fritidsintresse. Det är ni som har triggat igång det arbetet genom att inte uppfylla ert uppdrag. Nej, och du uppfyller ju inte programmet eftersom du inte är aktivt arbetssökande. Herregud, snälla någon. Alltså, men du då? Det här är precis som Viola, hon är ju fan helt otrolig när hon bara... När du säger, tänk hur mycket skattemedel som slösas på det här. Ja, men hur mycket pengar kostar du då? What the fuck, bro? Men du! Så här, det är ju helt sjukt reaktion tycker jag varenda gång man hör den där. Ja, men ni måste väl förstå att vi pratar alltså hundratusentals människor här. Som alltså inte får... Och jag förstår ju samtidigt frustrationen. Jag sitter där och läser lite bakgrunden. Jag kan säga så här. Jobb- och utvecklingsgarantin. Jag kan läsa lite. Så här fungerar det. Du och en arbetsförmedlare planerar vilka insatser som passar dig bäst för att du snabbt ska möjligtvis hitta ett jobb eller börja studera. Här är några exempel på insatser. Arbetspraktik, arbetsträning, arbetsinriktad rehabilitering, arbetsmarknadsutbildning. Stöd och rådgivning om du funderar på att starta eget företag. Ja, och målet är att du ska bryta din arbetslöshet. Så det verkar ju vara upp till... Vad man kan väl säga här är att du är upp till handläggaren. Men det ska ju vara kopplat naturligtvis till en aktivitet. Alltså det är ju någonting specifikt du ska göra i det här fallet. Ja. Det är ju ett stöd för att du ska få ett jobb. Inte att du ska söka ett jobb. Det ska alla på Arbetsförmedlingen göra. Det är ju inte någonting specifikt. Det är ju, har ju ingenting med det. Skitsamma. Ingenting av det som ska registreras. Ni gör ju ingenting av det ni påstår att ni gör för allmänheten. Ni har ju vissa åtaganden. Och du söker inte jobb, vilket man ska göra när man är aktivt arbetssökande och inskriven i programmet. Jag är inte aktivt arbetssökande. Jag har redan hittat ett arbete. nu går hon sönder. Nej, det är klart du inte är anställd på det, därför att jag behöver kompetensutveckla mig med ett par enskilda kursmoduler som ni har upphandlat och som ni har beviljat att jag ska få gå. Jag bara väntar på att få gå dem. Vad är det konstiga med detta? Arbetsgivaren står villig att anställa mig. När som, och för övrigt så finns det tillräckligt med arbetstillfällen för att jag ska kunna vara säker på att kunna försörja mig resten av livet. Bara jag får den kompetensutvecklingen. Fast det rör sig om det rör sig. Om du är den enda arbetssökande i hela Sverige som bara behöver söka ett enda typ av yrke. Man ska ju söka alla jobb som man skulle kunna få. Men jag har blivit beviljad och godkänd och det där låg min handlingsplan. Vad fan? Men du är ju inte anställd där. Nej, man blir inte anställd. Tin är till för att se till att vidareutveckla folk så att de kan få jobbet om de söker. Det här är inte jättekomplicerat. Alltså, jag förstår ju så här. Alltså, om hon nu skulle vilja vara sur på dig, alltså, hon skulle kunna vara på dig för att hon skulle kunna mena att det har gått för lång tid. Eller du har ingen möjlighet till det. Alltså, de borde skriva ut dig ur det programmet om något. Det hade hon ju kunnat göra, förutsätter jag. Men fy fan, det här är bara... Det är sån...
För att det fanns ett jobblöfte. Och då får du ju söka andra jobb. Du ska söka andra jobb. Du ska vara aktivt arbetssökande. Vi förstår att ni i era utbildningar, att ni skickar folk till förvaringsplatser där de inte lär sig någonting under 6 månader. Och sen så byts de ut mot andra arbetssökande som kommer dit och sitter där av tiden i 6 månader. Ja. Och inte heller lär sig någonting. Och det enda syftet är att ni ska kunna skyffla skattemedel till de här olika leverantörerna som ni håller om ryggen. Så får jag säga att det känns inte som att du och jag har samma samtal. Det känns som att vi pratar om två olika saker. Ja, men jag är ganska lyssnar. Övertygad om att du har hört vad jag har sagt. Och ja, jag hör faktiskt vad du säger också. All right. Men det, ja. Men det landar liksom inte. Nej, därför att vi tydligen pratar parallellt. Fast det betyder ju inte att jag inte förstår vad du säger. Ja, men det här är fan det ultimata arbetsförmedlingen. Vi har ju suttit och tittat på det. Vet ni vad arbetsförmedlingen gör? De lägger 100 000-tals kronor på att livestreama. Ska vi bara ta en lite snabb? För det här kommer få er att få krupp. Alltså. Nu ska vi se. Bara så, för att jag deltar i våra webbinarier. Ska vi se aktuellt just nu? Vilka jobb ska man satsa på och vad behöver du göra för att kunna få de jobb som finns att söka? Den kunskap och... Och det här gör tråkigt. Ju att vissa yrken försvinner medan andra tillkommer. Och då är det så för många som söker jobb att ja, men det kan bli ett glapp mellan vad som efterfrågas och den kompetens man har, vad man kan erbjuda. Mm. Och det ser vi ju att det är många jag vill ha en bild. Alltså varför jag säger det, alltså, bara lyssna på hur de pratar om hur man ska förstå varandra och att det är viktigt att man lyssnar. Alltså det är så flosklerfullt och hur man ska lära sig. Alltså, jag vet inte hur många gånger jag har hört om, och vi har bara lyssnat ett par gånger. Men det här publicerar de, så i den 15:e imorgon är det 2 stycken effektiviserat jobbsökande i krisen. Lägg till det i kalendern här nu allihopa. Inför högskolevalet, skriv in det så får du koll. Så har de alltså, satsar de på alltså produktioner. Och inte, och ganska ofta även med video, ja. Lite senare. Men målet, det är att du ska få ett jobb så fort som möjligt. Nästa fråga är, vem kan vara med i jobb- och utvecklingsgarantin? Jo, men det finns vissa villkor som behöver uppfyllas för att kunna vara med och bli erbjuden den här beslutet. Och du som tittar... Och jag älskar, vi ska se om de har så här, för att det är när de ska coacha dig. Alltså, det bästa är så här, när de coachar och säger så här... En av de bästa sätten att få jobb är faktiskt att fråga sina vänner på till exempel Facebook eller Instagram. Alltså, det är helt så här. Hur skapar du en bra LinkedIn-profil i sådana grejer som... Och så sitter det liksom människor... Alltså, problemet blir ofta det att det blir ju... Vilket förståeligt, det blir ett visst hat mot människor som man... Om ni förstår att man har jobbat med någonting rätt länge liksom, och man har mycket erfarenhet i och man har förlorat ett jobb, kanske på grund av närstående, eller det kan vara sjukdom, det kan vara saker facket har skitit i när man behövde hjälpen man skulle få, eller oavsett vad det är. Och så ska man liksom sitta och titta på seminarium där man lär sig att skriva ett... Alltså, det blir liksom extremt... Alltså, jag kan förstå... Jag har aldrig varit mer upp... Så här, förstått Stockholmshatet mer än när jag tittar på det här. Det är fan groteskt. Hej. Här ska vi förklara hur du gör för att få ersättning om du är med i ett program hos Arbetsförmedlingen. Det här är väl rätt rimligt i och för sig. Du ansöker om ersättning på mina sidor på Försäkringskassans webbplats. Du söker ersättning i efterhand genom att rapportera det du har gjort. Okej, fine. Det här ska jag faktiskt ge dem. Det här tycker jag är bra. Sen är frågan, behöver de göra det här? Alltså, lägg ut en YouTube-video. Tack.
Så här, det räcker. Varför ska de sitta och göra webbinarium 3 gånger om dagen? Alltså det är ju, jag vet inte hur mycket pengar de bränner på det där. Men jag skulle vilja säga, jag bara skulle kunna... Vad betalar de för att göra om den här loggan? Vad kostar den? 1 miljon tror jag det kostade att göra om Arbetsförmedlingens logga till någonting som ungefär ser ut som Auschwitz läger. Hemsidan betalar de 100 miljoner när de skulle göra om. Och det här går alltså till Centerpartiets Gullersgruppen, som de heter. Så är folk, jag tror att det är gamla folkpartister som sitter och får pröjsat. Det är ju bara det att liksom... Någonstans, kära, så här... Det är boomers som går på så här när deras polare kommer över till dem och säljer in nästa nya heta grej. Webinarium, det är nya grejen. Men när vi sitter här och livestreamar... Jag kan säga så här... Vad Arbetsförmedlingen behöver är kanske 20-talet YouTube-filmer. Den här kanske skulle vara bra till och med. Det är ju så här, i detalj, hur gör man X, Y, Z? Det är allt. Det är verkligen allt. Ljuga eller någonting, utan det handlar bara om att vi ska vara tydliga med det tydliga. Det här, sånt här. Att, ja, men vadå? Ska jag ljuga om mig själv? Ska jag försköna mig själv och ja, men skapa en bild av mig själv som inte stämmer? Ska jag inte bara... Och då duger det inte med att jag är som jag är. Nej. Och här vill jag vara väldigt tydlig redan nu ifall du kanske har såna här funderingar. Att absolut, det är klart du ska vara dig själv och du duger precis som du är. Det handlar inte om att vi ska försköna eller... Nej. Eller någonting, utan det handlar bara om att vi ska vara tydliga med vad vi faktiskt har att bidra med. För som människor så är vi ju komplexa. Vi har en mängd egenskaper, en mängd starka sidor och så. Och det är omöjligt att förmedla hela bilden av vilka vi är. Och därför kommer du... Det här är verkligen exakt som Pelle sa. Det här är vår glada, nyliberala värld där alla ska le fejkat inför sin jävla Instagram-kamera. Och bara spricka över så här, att försöka få folk att ljuga så mycket de kan. Alltså det är den fria konkurrensen. Vad ska vi säga? Jag vet inte hur man ska uttrycka sig mer än så. Det finns för många arbetande till för få jobb ljug på. Liksom. Ja, men jag älskar att de inte får säga det. Jag skulle vilja höra vad de säger här innan. Alla ska vara sales. Sälj dig själv nu för tusan. Allting är sociala medier. Alltså du vet, filter på Instagram för fan. Posta på LinkedIn. Jag älskar deras LinkedIn-grej. Alltså förstår de vad det är för människor? Alltså, väldigt många av de här människorna är liksom inte LinkedIn-jobb de söker. Det är också så här, hälften av jobben... De verkar leva i en värld där de flesta jobb som folk letar efter är typ IT-tekniker. Alltså, eller vad ska vi säga? Så här, startup mjukvaruingenjör för något sätt. Det är ju liksom så här, jag vet inte om busschaffis i Malung behöver en LinkedIn, alltså för i helvete. Vilka pratar ni med? Ursäkta, är det något fel? Inte alls, alltså det är ju väl ungefär det, där jag är, inte för att jag är mjukvaruingenjör just, men i den världen. Men det är ju så här, unga, det är också hela grejen så här, unga Instagram-tjejer ska berätta hur du söker. Och det finns bara någonting så tragiskt med det här. Och framförallt om man börjar fundera på hur mycket betalar man egentligen för det här? Lärare nu under den här närmsta tiden med mig och sen efteråt när du jobbar med din personliga marknadsföring att du behöver välja ut godbitarna ur dina egenskaper, dina kvaliteter, det du har att bidra med. Det handlar inte om att ljuga. Det handlar bara om att inte berätta. Notera skillnaden i nyliberala Sverige. Don't lie, bro. För att du ska kunna vara tydlig med vad du kan bidra med. För att det handlar om att ja, men, lyfta ut guldkoden och vara tydlig med dem. Så man kanske väljer ut en tre... Alltså kan du... Oh, gud... Alltså lite så här är det ju att på de fler, jag vet inte vad.
Ja. Ja, så här ser det i alla fall ut. Sociala medier. Och ja, det här är ju jättebra. Finns saker du behöver komplettera med där. Och ska du prata med någon som du har en gemensam fritidsaktivitet, ja, men då kanske den personen har väldigt bra koll på vad du kan i relation till den sport eller den aktivitet som ni utövar. Men inte alls har bra koll på dig i övrigt. Och då behöver du kanske berätta lite mer för just den personen. Och ett sätt att nätverka är ju också att använda sig av sociala medier. Och här har du verkligen möjligheten att påverka bilden av dig själv. För genom de bilder och texter du lägger ut, de videos du delar eller länkar som du delar med dig av, kan du ju styra vilken uppfattning man får utav dig. Den här bilden som du förmedlar via sociala medier kan ju verkligen skapa en bild utav vem du är. Och där kan du påverka massor. Så det här är tre situationer där du verkligen kan jobba med din person. Alltså förstå också att vi har tittat lite. Det finns inte ett enda rent praktisk hjälp. Men naturligtvis LinkedIn är jätteviktigt för alla som bor ute i... Liksom, ja. Det är verkligen så. Stockholms hyper. Det finns någonting så otroligt sorgligt med det här. Och... Jag menar, notera här att det här är ju alltså vad folk redan gör. Då sitter och tittar på det här. Hur många människor har tittat på det här? Jag tror jag kan tänka mig, när vi satt och tittade på YouTube, då verkar det som att det var typ de hade genomsnitt 700 personer som har tittat på de här hundratusentals kronor produktionerna de håller på med varenda jävla dag. Det blir ju groteskt. Det är rätt snabbt det här. Alltså... vad de håller på med här är låtsasjobb. Det här, vad de gör här är låtsasjobb. Och det roligaste är att de håller på med låtsasjobb som försöker lära ut hur andra människor ska skaffa jobb. Ja, du har säkert fått det här jobbet via ditt Instagram-konto. Det är mycket möjligt så att du ska stå här och liksom, kan lugna ner folk. Liksom. Vad vet jag? Men jag som liksom håller på en del marknadsföring, jag kan inte förstå hur man kan vara så blind för hur det här uppfattas av väldigt många människor. Hur på något sätt nästan förnedrande det kan bli att titta på det här, speciellt i sammantaget när du sitter i en utbildning där du får en bild av ett hörselskydd och du ska fylla i att det är ett hörselskydd. Alltså det blir väldigt, väldigt, väldigt... dystopiskt, tror jag, för väldigt många. Det blir ju frågan, varför har jag jobbat hela mitt liv och betalat skattepengar till det här? Det är jättemånga, och jag menar, jag kan förstå, liksom... Jag är ju liksom förhållandevis ung och har ju inte det problemet, men många av dem som är arbetslösa är ju... som suffar på att driva med Britt-Marie 45 tydligen. Nej, men närmar sig 50 och då är det betydligt svårare att få ett nytt jobb. Vi har en långtidsarbetslöshet som är liksom endemisk i samhället. Vi behöver inte så många som jobbar. Vi behöver framförallt inte folk som jobbar med det här. Vad är det här? Lägg ut en YouTube-video bara. Vad fan? Alltså det finns hur många bättre videor som helst redan ute på YouTube som kan berätta exakt hur man sätter upp en attraktiv social medieprofil om det är det man vill göra. Skriv en liten jävla handbok för tusan och sen sluta. Alltså det blir ju, hela skiten blir ju, det blir så ironiskt allting bara. Jag fattar inte. Det är liksom... det här är bara för att de ska kunna trycka ut ytterligare pengar till vilket nu bolag som än hjälper dem med det här. Arbetsförmedlingen, sedan frihet, deras nya slogan. Du ska få ett jobb eller en utbildning men blir satt i ekorrhjul bakom stängsel. Vem var M-ledamoten som är trubbel? Vi vet inte. Däremot skojade vi lite. Notera att vi skojar. Hanif Bali har inte postat nu på 5 dagar på Twitter. Så att nu vi är bara fett sus. Sus med Hanif.
Ja, det känns lite som att befinna mig i ett alternativ. Men det är helt sjukt. Alltså det är obscent. Och jag menar, jag förstår inte hur man... Det är så oerhört svårt för mig att fatta hur man har tänkt med det här. Men i alla fall... Och det här var, alltså jag tog bara något random ur deras jäkla webcast. Förstå att de håller på så här varje dag. Vad jag säger, det blir ju väldigt konstigt. Jo, men du har ju inte brytt om att undersöka min historik överhuvudtaget. Uppenbarligen. Alltså vad det är som har skett hittills. Och det är ju trots allt det som är syftet med era registerföring och anteckningar och sånt där. Att man ska kunna följa ett fall. Ett ärende från början till slut. Och i era anteckningar så kan man inte utläsa någonting av det som har skett. Så att jag förstår att inte du är insatt, men nu har du ju fått underlaget. Är du insatt nu i mitt ärende, vad det är som har skett? Jag kan ju inte det lika bra som du. Men... Nej, alltså nej, såklart inte. Men du, har mitt budskap gått fram att jag kommer vara tvungen? Vadå tvungen? Jag skulle gärna vilja att du sätter beslutet. Dig in. Jag och du skulle är gärna... aktivt arbetssökande. Jo, men det är jag. Enligt er egen arbetspsykolog Per Frid så har han redan kommit fram till det. Att jag behöver få svar från myndigheten på vad det är som har skett innan jag kan gå vidare i arbetslivet. Därför att det är en låsning som har inträffat till följd av Arbetsförmedlingens agerande som ni behöver svara på för att jag ska kunna gå vidare. Så att jo, det är ni som är låsningen. Och allt som krävs är att jag får svar på mina frågor, så går jag vidare. Förhoppningsvis så kommer jag dessutom se till att er verksamhet faktiskt ändras till det bättre också på kuppen. Ja, det är många som vill ändra på våran verksamhet. Ja, det finns stor anledning till att man vill det också. Jag tänker att bara den lilla januari uppgörelsen var ju en del i den förändringen. Vad har januariuppgörelsen med svetsutbildningar och svetsleverantörer? Inte ett ugg. Jag tänker bara att den gjorde att myndigheten startade upp ett större förändringsarbete än det som redan pågick. Det var bara en helt... Ni har ingen förändring. Ni har ett förvirringsarbete. Owned! Ni förvirrar. Ni gör ert allra bästa till för att förvirra precis alla runt omkring. Det är inte du skyldig till, såklart. Jag ska, liksom, där blev jag lite svårslös. Vad fan händer i det här samtalet? Alltså? Ja, det är fint. Ja. Jag skulle gärna vilja att du sätter dig in i mitt ärende och läser de artiklarna så kan vi väl ha ett nytt samtal sen innan du skriver ut. Men vad ska vi prata om då? För jag är ju tvungen att tugga karbon. Jag är ju tvungen att säga samma sak hela tiden. Okej. Okay. Är man inskriven i programmet ska man vara aktiv. Om du tänker tugga samma sak hela tiden så är det ju väldigt ersättningsbart. Ja. Ja. Då räcker det ju faktiskt med en typ... Stackars handläggarna. Men de håller ju på att ersättas nu. Det ska ju, hela skiten ska ju bort. En av era typ robotröster. Man kan snacka med. Jag vill gärna ha någon som aktivt tar sig hand och kikar på vad det är som har skett. Jag vill gärna prata med någon ansvarig på myndigheten. Någon som faktiskt tar på sig ansvar. Hittills har ingen tagit ansvar för något. Alla som jag pratar med på era myndighet anser att det ligger på någon annans bord. Och är någon annans ansvar. Det är jätteskönt. Där ingen behöver ta ansvar för något. Ja, men skulle jag kunna få prata med någon hos er som är ansvarig, som liksom kan kika på det. För att det här är inte okej. Att en arbetssökande som kommer in med en plan och hittar en arbetsgivare som är villig att anställa och det bara handlar om 3 månaders kompetensutveckling och så finns det ett jobb redo som svetsare. Där de behöver flyga in folk från utlandet just nu hela tiden för att täcka upp den kompetensen. Det är kursmoduler som ni har upphandlat och som leverantören ska tillhandahålla. Och som inte har utbildat en enda svetsare under 4 års tid. Så att, alltså, det är inte mig det är fel på.
Nej, och det ligger liksom inte riktigt i min boll. Jag tänker då vara så kontakt med... Ja, det är inte ditt ansvar. Men många på ansvarig? Myndigheten men vem som är ansvarig? Mer ansvariga för det. Mer ansvarig? Det kan inte jag svara på. Men ingen har sagt att de är ansvariga. I juni så... När du ingen har sagt juni, att de är ansvariga för något. Då var det ju jättemånga människor som du namngav och som... Ja, ingen som du hade varit i kontakt med. Ingen har tyckt att det är deras ansvar. Okej. Okay. Men någon kan få prata med någon som är ansvarig. Jag tänker, alltså, ja, Maria hade ju varit jävligt bra att få snacka med eftersom hon står ytterst som ytterst ansvarig för myndigheten i egenskap av generaldirektör. Kan vi göra en vända till det? Och det kunde inte jag hjälpa dig med. Det vet vi ju bägge två. Ja, jag vet inte. Är det den maximala ansträngningen som du har gjort för att liksom jag ska få komma i kontakt med Maria? Ja. Ja, du kan väl be om någon annan i och för sig. Inte för att det spelar en roll, det har ju pratat. Men jag skulle gärna vilja att du sätter in mitt ärende ändå innan du håller på och skriver ut min program. Så kan vi väl ta ett snack när du har gjort det. Men, ja, jag vet inte riktigt. Super. Vad du tänker att super, hejdå! Det är ditt ärende. Nej, jag tänkte att jag har det bestämt nu vi... Det här är... Fan, vad det är inte så jävla svårt. Titta bara på ett av våra avsnitt så förstår du ärendet. Jag hoppas du sitter nu. Du har länken till oss. Du vet. Alltså, hon vet om allt det här. Det är inte jättesvårt. Det är, liksom, det är 40 minuter. Det är det säkert att sätta sig in. Det är bara att läsa artikeln i Dagens Arbete. Det är väl en jättebra första två åren. Har man fått sammanfattat jättebra där. Två gånger när vi har haft längre samtal på telefon. Skulle du kunna återge vad som har hänt då? Vad det är som ligger till grund för att jag är där jag är nu. När jag kom i kontakt med er första gången i januari 2017. Jag väntar, Mikael har fryst. Vad jag har förstått så har det gått en svetsutbildning. Va? Som du påbörjade och inte var nöjd med. Därför att... Därför att? Ja. Därför att du säger att det inte var behöriga lärare. Nej, alltså det var ingen behörig lärare. Jag har ju kontakt med en behörig lärare. Han hade inte jobbat där på ett år innan jag kom dit. Nej. Och det finns ju registrerat e-post också i AIS. Bland mina första mejl. Men du frågade mig om jag kunde redogöra. Mm. Men det finns ju inget intresse att lyssna om jag har gjort jo, absolut, det absolut. Tillräckligt bra. Nej, men, du sa att... men det finns inte mycket mer vi ska prata om idag, eller? Jag tänker att du sa du skulle skicka... Jag ska gå... Nej, det finns inte mer. What? När hon sen får utrymme att berätta nu då? Vad fan? Gå hit. Alltså det som jag tycker är kul är alltså någonstans så vill ju de gamla tjänstemännen vill ju inte ens ta de vill ju det, alltså det känns som att de bara sätter på sig sina feta blinders och bara hör inte finns inte syns inte mitt uppdrag, jag vet ingenting. Jag vet kanske att det fuskas, men jag tänker inte titta. Jag är väldigt rädd om ett jobb. Jag tänker inte, jag förstår hur alltså någonstans är det väl de förstår hur fruktansvärt det är på arbetsmarknaden. Och många av dem, de vill ju inte förlora sina jobb. Alltså det är ju det här nyliberala skuldsamhället som vi har valt att leva i. Medan de producerar filmer för hundratusentals kronor där de berättar för dig hur du kan fixa din LinkedIn-profil, liksom. Leende. Och bara, vi ljug inte, men tänk på what the fuck, bro. Din länk där då på det här samtalet så jag kan registrera det. Jag har fått in ett klagomål och jag ska se vart jag ska lämna det. Jag får nog lämna det till min chef. Så får hon ta hand om det, för jag vet inte hur jag ska hantera det. För det sa jag även hon, i måndag när vi pratade. Det är inte Jonas som är din chef längre, eller? Finns det Jonas? Nej, Jonas är inte min chef. Det är något år sedan han var min chef. Har han slutat? Nej. Nej? Okej. Och då registrerar jag det inkomna e-posten med klagomålet och IAS och Elin. Mm. Ja, men låt kan. Då så. Då hörs vi vad det lider. Trevlig helg. Trevlig helg. Hej. Hej. Ja, wow. Ja. Det var 45 minuter av ett antal människors liv. Ja.
Sen kom det ett brev på posten där Kristina skriver att hon skickar det till och förut. Vem skriver ut? Ja, kör på. Ja, vad skriver de? Nej, de överväger att återkalla min anvisning till jobb- och utvecklingsgarantin. Ja, men... Ja, det är väl det de borde göra om något. Ja, för att nu har det ju gått 5 år. De borde ju anställa mig. Ja. Alltså vad de borde göra är ju att ha utbildningar som är faktiskt med lärare. Vilket, alltså jag vill bara vara tydlig här. För er som kanske inte förstår det då, så är det ju väldigt, väldigt tydligt i kontrakten de har. Alltså dels i lagarna som finns kring det här. Men också i de kontrakten de har med dem som de gör de här upphandlingarna av. Att det ska finnas lärare på plats. Det är ju inte, alltså ni förstår väl, jag tror alla förstår det. Att det är ju liksom inte... Jag vet inte vad man ska säga. Alltså det är så otroligt att man ska ens behöva säga så. Men bara för att göra det tydligt då. Ja, alltså som general, här har vi Dulwich skickar Maria Mindhammars kontakter. Men de vill ju att man ska kontakta arbetsgivare via Facebook, så det är väl, eller via LinkedIn, så det är väl helt okej. Okay. Det är så man får jobb. Så kan man ju börja. Du borde ju söka jobb via det här grävet och skicka det till henne på LinkedIn. Ja. Oh. Det tycker jag är en värd aktivism. Ja, det här är en sån jävla resa alltså. Och lite mer, nu har vi ju liksom kanske uppdaterat oss aningen i alla fall upp vad som hänt under sommaren. Jag tänkte, mer och mer så ska vi väl titta lite på vad som händer i vår Facebookgrupp, där ni naturligtvis kan vara med. Och det postas ganska mycket bra, det har vi inte tid med idag i och för sig. Men jag tänkte ta några nyheter i alla fall som är någorlunda nya. Långtidsarbetslösa hamnar allt längre bort. Antal som har gått utan jobb i över ett år ökar inte längre. Men det är fler som är långtidsarbetslösa längre. För första gången sedan coronakrisen akuta skedan när människor kastades ut i arbetslöshet är nu antalet jobbsökande utan arbete färre än 400 000. I slutet av augusti var 3 999 000 inskrivna som arbetslösa hos Arbetsförmedlingen. Notera bara att det är ungefär hälften, tror jag, av de som faktiskt är inskrivna på arbetslösa. Därför att de som är inskrivna... Exakt, det är 628 000 personer var inskrivna som arbetssökande i augusti. Jag tror att i Sverige bör vi prata om sysselsättningsgrad istället, vilket är runt 61%. Så man kan säga att 39% av de som är i arbetsför ålder har inte jobb eller studerar inte. Det är nog, alltså, de här jävla siffrorna är så friserade och borttrollade vid det här laget. Att det inte spelar, de spelar liksom ingen roll. Men vad jag förutsätter är att de som då går i utbildningar här, de som då liksom sitter i långtids, de räknas inte med som arbetslösa i Sverige statistik, för de får ju utbildning då, så att försvinner de. Men för det med relativt korta arbetslöshetsperioder går det hyfsat snabbt att hitta tillbaka arbetsmarknaden på bla bla bla. Men samtidigt hamnar det som har varit utan jobb allt längre bort. Den har legat strax under 190 000 under hela sommaren, men det är fortsatt hög. Och det är just det här, en långsamt krypande, ökande långtidsarbetslöshet. Det är ju också så kanske att vi kommer in i ett samhälle där vi inte behöver så många traditionella jobb. Till exempel kanske inte behövs arbetsförmedlare. Jag menar, jag tycker verkligen att det ska behövas arbetsförmedlare fortsatt. Men ett sätt att kanske bli av med hela den här skiten hade ju varit att införa till exempel basinkomst. Varför ska vi villkora det här? Ha basinkomst och ha fungerande utbildningar som folk kan få gå till, speciellt om de inte har ett jobb. I år lägger vi, jag tror att det är 92 miljarder kronor kommer läggas på Arbetsförmedlingen i år. Det är alltså 700 miljarder kronor som trycks i Sverige 2021 bara. Det är nya pengar som trycks ut i systemet. Och mer eller mindre går ut via banker till stora bolag. Så åter
köpa. Så vi, det är inte pengarna som är problemet här. Tror du eller ej? Den nyliberala korruptionen måste vara slut i alla fall. Ja, det kan man verkligen säga. Och klassklyftorna i Sverige har ökat något fruktansvärt under pandemin. Vilket är naturligtvis, det är där vi spenderar pengar. Det är där som alla pengarna går direkt ut i. Det här hade kunnat vara pengar för att bygga utvidga kärnkraften och bygga om alla elledningar för förnybar energi. Det hade kunnat vara pengar till inkomst, till basinkomst för alla svenskar. Det hade kunnat läggas på ett stora infrastrukturprojekt som kommer behövas där vi skulle kunna anställa arbetslösa och bygga ett nytt statligt bolag för att ta hand om det liksom, och anställa folk om vi hade varit intresserade av det. Det finns så många saker som vi skulle kunna göra. Men istället, i det här fallet är det 69 miljarder som nästan där det stora flertalet av de pengarna går till upphandling. Eller stora delar av dem i alla fall. Egelpengarna är ju bara att skriva ut nya utav. Ja, det är ju så vi gör idag. När vi satt och räknade på det förra gången så ökar vi Sveriges totala penningmängd runt 20% 2021. Det är mer än vad det är normalt. Vi brukar snitta på runt 8% så ökar vi penningmängden med i Sverige varje år. Fundera på det när ni läser om inflation och sen tänk på vad fan kan de pengarna gå till då om de inte leder till inflation? Så kan man sitta och suga på den karamellen ett tag. Är det verkligen så att vi ökar vår produktion med så mycket? Man kan fundera. Men vi har ju lite sexigt skrivit om det, så Riksbanken får inte trycka pengar direkt till staten, men däremot så får den ju trycka pengar via obligationer som sen privata marknaden kan hantera. Så då kommer man ju runt det där lite snyggt. Istället går pengarna med någon flinande och verklädd influencer-maffia som får på bästa sändningstid för 800 personer på YouTube berätta om hur du skapar en Instagram-profil! Alltså, vad fan är det här? Det är arbete, mina vänner. Det är hur man skapar värde. Förstår ni hur man skapar värde i Sverige idag? Det är på det sättet som man får riktiga jobb och fyller en samhällsnyttig funktion. Nåja. Jag hade en till liten grej som jag... Reformeringen av Arbetsförmedlingen fortsätter. När reformeringen av Arbetsförmedlingen fortsätter ska fristående aktörer stå för matchande och rustande insatser. Men myndigheterna kommer inte att bantas. I alla fall inte nästa år. Som tidigare vill säga ska Arbetsförmedlingen fortsatt ansvar för arbetsmarknadspolitiken. Vad betyder det? Ingenting längre. Det betyder ingenting längre. Men matchande och rustande insatser ska framförallt utföras av fristående aktörer. Det vill säga alltså att man ska privatisera handläggarna då, förutsätter jag. Nej, det måste ju vara... De ska privatisera det... Ja, frågan är hur de hade tänkt det här. Det medlas på en pressträff idag när arbetsmarknadsminister Eva Nordmark redogjorde för att regeringen ska ta reformeringen av myndigheten vidare. Lyssna på det här. Har ni hört det här tidigare? Arbetsförmedlingen måste bli mer effektiv för att långtidsarbetslösheten ska kunna pressas tillbaka. Har vi hört det där sedan 90-talet snart nu? Hur det är så oeffektivt. Men vet ni vad? Om vi privatiserar lite mer, då blir det effektivt. Det är så det är. Det är så det funkar. Det är ju så logiken funkar. När Bard säger att... entreprenörskapet som människan klättrade ner i träden för 3 miljoner år sedan. Ja, herregud. Men det är satsningar vi gör, det är tillskott som vi ger myndigheterna, så skapar vi förutsättning för arbetsförmedlingen att även framgent vara en stor och viktig myndighet. Bla, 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 bla. Och den ska krympas naturligtvis. De ska spara pengar på den.
Ja. Så här, hon konstaterar att Eva Nordmark tryckte på att arbetsmiljö fortsatt ska ha ett nationellt ansvar för arbetsmarknadspolitiken. Men då måste man ha muskler eller verktyg för att kunna verkställa någon form av styrning. Jag kan inte se hur det ska fungera i praktiken. En mängd enskilda aktörer kan inte vara en nationell kraft av sig själv. Deras uppdrag är inte långsiktigt agera för den arbetssökandes varaktiga sysselsättning. Ingen väss under 2021, säger han, något spännande. Vi kanske skulle kunna avsluta med det. Men jag menar, vi kan väl säga så här, det ser inte ut som att det kommer att bli bättre. Alltså, vad vi måste komma ihåg här är att privata aktörer som lever på skattepengar, hur tror ni de maximerar sin egna vinst? Fundera på det lite, ett par olika vänder. Vem är deras kund? Ja, det är fint. Hörrni, kära vänner. Sov gott. Varning för Arbetsförmedlingen blir det igen nästa tisdag. Klockan 19.00. Och imorgon, då blir det PTV vanligt corona-update. Och sen blir det PTV Internationale. Någon ger bort pengar. Måste vara skräckfilm. Hur som haver. Vi hörs och ses imorgon säkert. Puss på er. Sov gott. PTV. Oberoende. Piratistisk media. Skapad och finansierad av tittarna.